Благодаря. Ела, антра, антра. Nej. Han är sämst. Det är GP. Hörde han CT. Håll smart, håll smart. Målla dig. En banan. Ja. Yeah. Många banan. Bra. Spela tillsammans. Nej, banan. 92. Han har 8 åt brukar nöjda honom. Okej, okay. Håll honom då. Han har ingen defkit. Snyggt. Huvud också. Overkill eller? 8 åt.